Springen har i paus genomfört ett byte. Ut gick nummer 7, Javier Ganga. Och in kommer nummer 12, André Hamberg. Under helgen så har du spelat på den här serien. Igår så besegrade du Falu BF inte svenska med 2-0. Efter att United förlorade hemma mot Farsta med 4-1. Och Skiljebo slog Hudiksvall med 2-0 på bortaplan. Och idag så har Sandviken besegrat FC Gute med 4-2 och Enköping besegrat Dalkurd med 3-2. Matchen mellan Järfälla och Arlanda startade nu 17-0. Matchens 49:e minut utökar Rydboholm till ledning till 2-0. Målskytt nummer 20, Viktor Widlund.
matchens 54:e minut. Tilldelas nummer 6 i Vigbyhåll, Hampus Svensson, gult kort. Åttonde minut. Vi tar Vigbyholms ledning till 3-0. Målskytt nummer 11, Samuel Östlund.
vägen ut genom förputsningen och dubbelbyte. Ut går nummer 3 Mattias Rosell och nummer 14 Hakim Yunus. In kommer nummer 24 Sebastian Starkenberg och nummer 99 Alexander Slotte. Thank you.
72 minut. Utsberg kommer sen ut och byta ut på nummer 8, Jonathan Johansson. In kommer nummer 11, Arvid Karlsson. Thank you.
ut till det läsningen på 15 Kungsängen och säger Neo rött kort. Under minut tilldelas nummer 13 i Vigdal, Lukas Wikström, Malin Törs och gult kort. Thank you.
50 minuter utvecklar Vinke Holm sin boll till 4-0. Målskytt nummer 3, Simon Andersson. Super över Vinke Holm med dubbelbyte ut på nummer 13 Lukas Wikström Hollingworth och nummer 20 Viktor Widlund. Kommer nummer 8 Max Jarl och nummer 18 Felipe Santos. Spelar sin sista match i serien på fredag. Första mot Farsta. Klockan 20.00 på Farsta IP. Nästa hemmamatch spelas lördag den 28 september klockan 14.00 då Hudiksvall kommer på besök. Hjärtligt välkomna tillbaka då och ge laget ert stöd.